kan jag göra då? Där, hoppas det funkar. Okej, okay, nu ler jag ju jätteonaturligt på den här. Vi ska skiljas. Kärleken är komplicerad. Det låter som en dålig Ted Gärdestad-låt. Oavsett vad du tycker och tänker så kommer jag alltid att älska dig. Även om jag är socialist. Vad ska du? Nej, men det är dags att du kommer över Anna nu. Men alltså, snälla sluta. Det är inget problem för mig det där. Jag mår bra. Really? Välkomna till aftonens singelmingel här på Medeltidsmuseet i Stockholm. Fan, vad håller du på med? Är det inte jag som är singel? Ja, men snart kanske vi är två. Varför ska man gå runt och må dåligt om man kan gå runt och må bra?